För mig så handlar klimatomställningen om två saker. Det första är att vi ska kunna se våra barn och barnbarn i ögonen och säga att vi gjorde det som krävdes. För vi hade all fakta på bordet, den nya tekniken fanns där och vi gjorde och fattade de rätta besluten. Men den andra frågan handlar ju om att klimatomställningen kommer ju ske i världen oavsett om Sverige är med eller inte. Och då är ju frågan om vi ska ta oss an den här teknikomställningen på det sättet vi brukar göra. Nämligen genom att ligga längst fram så att investeringarna, jobben och välståndet hamnar i Sverige. Men det bygger ju på att vi har en regering som vill ha på sig ledartröjan och inte kränger av sig den på det sättet som den här regeringen gör när man ökar utsläppen. Men med det sagt, en omställning måste naturligtvis göras på ett sådant sätt att det funkar för vanligt folk. Och här behövs mer politik som tar hänsyn till att i delar av vårt land behöver man en bil för att åka med barnen till skolan.